Uppgift nummer 4, skriv om ekvationen. Så där. Så om jag har s av n är lika med a multiplicerar med k upphöjt till n så drar med 1 dividerat med k så drar med 1. Varför vill jag använda den här? Därför den här är geometrisk ställföljd. Alltså jag har a som är x. Jag har k som är 0,6. Okej, så har jag s av 12, alltså min n är 12, den sista där är 11, men jag började med 0, så det är 12. Så har jag a som är x, multiplicerar med 0,6 upphöjt till n, som är, vad är min n nu, 12, så drar jag med 1. Dividerat med 0,6 subtraherat med 1. Eller man kan skriva så här. S av 12 är lika med x multiplicerat med 1 subtraherat med. Eller 1 subtraherat med 0,6 upphöjt till 12. Dividerat med 1 subtraherat med 0,6. För att undvika negativ. Okej. Okay? Och den här skulle lika med 25 000. Så om jag skriver om den så har jag x multiplicerar med 1 subtraherat med 0,6 upphöjt till 12. Dividerat med 1 subtraherat med 0,6. Den här, jag skulle kunna skriva så här. S av n är lika med a multiplicerar med k. 1 subtraherat med k upphöjt till n. Dividerat med 1 subtraherat med k. Den här kan du bara använda. Du kan också naturligen. Det bästa att använda när k är mindre än 1. Den andra, den här. När k är större än 1. Så undviker man negativa tal. Okej? Okay? Men jag löser dem. Bägge två. Det ska vara 25 000. Eller? X multiplicerar 1 subtraherat med 0,6 upphöjt till 12. Dividerat med 0,4 är lika med 25 000. Så X multiplicerar 1 subtraherat med 0,6 upphöjt till 12. Om vi subtraherar båda med 0,4 så har vi där. 4 gånger 25 är 100. Och sen har vi 200, så blev det 10 000. Vi dividerar båda led med 1 så tar vi 0,6. Det här är 12, det ser ut som 13. Upphöjt till 12. Jag grupperar så. 1 så tar vi 0,6. Upphöjt till 12. Så har vi x är lika med 100 000. Nej, 10 000, förlåt. Dividerat med, i parentes, 1 subtraherat med 0,6 upphöjt till 12. Så får vi 10 000 21. 10 000 21. 22. Är det helt tal? Ja, 2021,82. Jag vet inte vad säger jag om 2022 kanske. Och som sagt, jag ska läsa den på den klassiska som ni har använt innan. S av n är lika med a multiplicerar med k upphöjt till n subtraherat med 1 dividerat med k subtraherat med 1. Så har vi 25 000 är lika med a som är x. Sen har vi 0,6 upphöjt till 12. Subtraherat med 1. Dividerat med 0,6 subtraherat med 1. Så har vi x multiplicerat med 0,6 upphöjt till 12. Subtraherat med 1. Dividerat med negativ 0,4. Så har vi 25 000 där.
multiplicerar vi båda ledmen med negativ 0,4 så får vi negativ 10 000 här. Lika med x uppe med 0,6 upp till 12 så uppe med 1. Dividerat med 0,6 upp till 12 så uppe med 1. Jag grupperar den genom att lägga parentes. Och vi har också här 0,6 upp till 12 så uppe med 1. Så får vi x är lika med negativ 10 000. Multiplicera med 0,6 upp till 12 subtra med 1. Det ska vara dividerat med till multiplicera med. Jag gör det för dividerat med. Så fick jag exakt samma 10 021, 82.